Håkan Juholt, leder for Socialdemokraterna i Sverige. Vad betyder en socialdemokratisk konferens som denna för Socialdemokraterna? Det betyder oerhört mycket. Därför det är så viktigt att diskutera alternativet till den nyliberala politik som drar fram över världen. Där löntagare stressas ut, där löntagare förtrycks, där löntagare får det allt otryggare. Och där välfärden raseras och man gynnar de som har mest pengar. Det är oerhört viktigt att vi socialdemokrater diskuterar hur vi ska kunna stärka våra samhällen och ha ett alternativ till konservatism och nyliberalism. Både i Norge og i Sverige så ser man nå at høyresiden forsøker å fremstå som velferdspartier. Hva tenker du om det? Det er teater. Det er teater som pågår. De spiller et skådespel. Precis detta som Høyre nu försöker göra här i Norge. Det har Moderaterna gjort i Sverige. Man utgav sig för att vara ett bättre socialdemokratiskt parti än Socialdemokraterna. Och sedan har man levererat en förfärlig politik där man har pressat löntagare, där vi har nu etablerat en låglönemarknad i Sverige, där sjuka arbetslösa har fått det vansinnigt mycket sämre, där välfärden har fått försämrade resurser, samtidigt som klyftorna har ökat. Man genomför en konservativ högerpolitik, men man låtsas att man är socialdemokrater. Det där genomskådar folk förr eller senare, men för oss i Sverige blev det en dyr erfarenhet och jag hoppas att medborgarna i Norge slipper denna dyra erfarenhet. Vad är socialdemokratiets största utmaning i Europa? Det är att investera. Investera i kunskap. Vi är i ett läge där vi är konkurrensutsatta. Det är en global ekonomi och vi har konkurrens från länder som Kina, Indien, Brasilien, hela världen. Då ska vi tala om att vi ska möta den konkurrensen genom att investera i kunskap hos alla medborgare. Kunskap är vägen framåt, inte sänkta löner, inte försämrad arbetsmiljö. Vi ska göra våra länder starkare. På så sätt kommer vi klara konkurrensen. Och därför säger vi att det är bättre att idag investera för morgondagen än att dela ut stora skattelättnader, skattekuts till de som är allra rikast.